Frid och shalom älskade vänner och välkomna till dagens uppdatering. Och i natt så hade jag en dröm där Herren talade med mig om en generationsförsoning mellan ungdomarna och de äldre. Det var väldigt märkligt och så satt jag mig ner och lyssnade till Kadis och David Tall som talar om detta. Hur man nu ser ungdomarna i världen genom internet påverkas. Många drar åt vänster medan den äldre generationen som vi ser nu i Europavalen drar åt höger. Det var mycket märkligt att Gud talar så här. Men i den sista generationen vi lever i så ska vi se en generationssplittring. Timoteus breven säger ju till och med att man ska vara upproriska mot sina föräldrar. Men då ska vi veta det att vi ska följa Jesus och inga politiska strömningar. Och vi läser det från Romarbrevet 12 och 1. Så förmanar jag er nu, kära syskon, vid Guds barmhärtighet, att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud, er andliga gudstjänst. Anpassa er inte eller formas inte efter den här världen, som kraftigt formas alltså efter internet. Låt er förvandlas genom sinnets förnyelse så ni kan pröva vad som är Guds vilja, vad som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Det här klippet vi tittar på senare med Kadis och Tall heter Google Tower. Vad vi nu ser är en generationsbricka påverkad av både skolorna men framförallt internet. Och vi kommer som sagt att ta upp ett klipp här som visar något väldigt intressant. Kadis och Tall talar om denna spricka som Tall kallar för Google Tower, och det ligger nog väldigt mycket i detta. Ungdomen under 30 tenderar att dra till vänster medan de äldre nu vaknar upp och drar sig till höger. Båda två anser sig naturligtvis ha rätt. Men världen har ju dragningskraft i båda de här sidorna givetvis. Så här, älskade vänner, ni som tror och överlåt något Herren, här gäller det att vi får urskiljning alltså, så vi förstår att Satan vill splittra för att härska. Och vi kan förvänta oss en sån här utveckling, säger skriften, i det samhälle som ska vara innan Herren kommer tillbaka. Och det är uppenbart att mitt i det här kaoset som nu händer över världen så finns det ju stora möjligheter att en världsledare kommer att träda fram i ett stort vakuum som nu är. Europa är splittrat som aldrig förr och många tror att denna profetia som jag nu ska läsa upp gäller i Europa och där Antikrist ska stiga fram. Daniel 2:1. Och du såg fötterna och tårna delvis vara av krukmakarlera och delvis av järn. Det betyder att det ska vara ett splittrat rike, men något av järnets fasthet. Du såg att det var järn blandat med lerjord och att tårna på fötterna delvis var av järn och delvis var av lera. Det betyder att det riket ska vara delvis starkt och delvis svagt. Ett splittrat rike med andra ord. Att du såg järnet vara blandat med lerjord betyder att människor ska blanda sig med varandra genom giftermål, men de ska inte hålla samman. Det finns de som tolkar den här skriften att det handlar om immigrationen in i Europa, och det kan de faktiskt fullständigt ha rätt i. Men i de kungarnas dagar skall himlens Gud upprätta ett rike som aldrig i evighet ska förstöras och vars makt inte ska överlämnas till något annat folk. Det ska krossa och göra slut på alla dessa andra riken,
men själv ska det bestå för evigt. De som tolkar profetiorna som End Time Ministry till exempel gör här ser ju en dubbel bild. Först kom ju Messias här under romarriket, men det var ju inte det slutliga. Utan det ska ju uppstå ett sista rike. Och då ska det vara så här. Du kan även se denna generationssplittring i Malaki komma. Och vi läser ifrån Malaki 4. Visst är det intressant med profetiska ordet, hur exakt det är. Malaki 4:1. Se, dagen kommer, den brinner som en ugn. Då skall alla högmodiga, alla som tror sig ha rätt i sig själva alltså, och alla som handlar ogudaktigt vara som halm. Dagen kommer att bränna upp dem, säger Herren Sebaot, och den skall lämna kvar varken rot eller kvist. Men för er som fruktar mitt namn ska rättfärdighetens sol gå upp med läkedom under sina vingar. Då skall ni komma ut och hoppa likt kalvar som släpps ut ur sitt bås. Ni ska trampa ner de ogudaktiga, ty de ska vara som stoft under era fötter på den dag då jag utför mitt verk, säger Herren Sebaot. Kom ihåg min tjänare Mose lag som jag gav honom befallning om på Horeb, stadgarna och föreskrifterna som gäller hela Israel. Se, jag ska sända till er profeten Elia innan Herrens dag kommer, den stora och fruktansvärda. Och han ska vända fädernas hjärtan till barnen och barnens hjärtan till deras fäder, så att jag inte kommer och slår landet eller jorden med tillspillogivning. Och här kan vi ju alltså se Guds vilja. Det är ju en försoning mellan de yngre och de äldre. Det har ju aldrig varit någon splittring i Guds församling mellan dem någonsin, som vi ser idag ske. Och det här behagar inte Herren tydligen. Så vi vet att Guds vilja är att försona de äldre med de yngre. Och precis detta drömde jag i natt, så jag får väl lägga fram det här då som ett profetiskt budskap till oss. Gud välsignar alla, så lyssnar vi på detta intressanta klipp med Kadis och David Tall. Amen. Oh, go ahead. You start. No, go ahead. Go ahead, please. Well, first of all, okay, European Parliament had the elections for the European Parliament, and the media that I hear coming out from the regular media sources was all amazed at the fact that all of these countries, France, Italy, Spain, even Holland for sure, have all actually elected far right-wing conservative representatives into the European Parliament. And we're seeing a massive backlash against the left wokeism across the spectrum in Europe. The French government has been disbanded. The Belgian government has been disbanded. The Dutch government has a very pro-Israel, pro-right, anti-Muslim head of government right now in position. Jean-Marie Le Pen, his daughter, I think I don't remember her name has become the main, the largest political entity in France. And the right is actually pushing out, and there's a backlash against Muslims and against immigration in Europe. And it's going to get very, very ugly because there's even more tied to that. But yes, I'm sorry, go ahead. I just need to take it a little forward. Please make this happen in the U.S., please. Yeah, that's what I try to say. It's a distinct possibility that can happen if something terrible doesn't happen to the former president. Okay, run that down. Okay, so let's go back. Europe is moving to the right. So if Biden falls, can I back up for a second? A part of Europe is moving to the right. That's true. Okay, it's really important to understand the power of Germany's influence. It's really important to understand much
of the Eastern European contingency. It's really important to understand the play that Eurasia, we'll just call it that, Eurasia has, because the NATO is a contributing variable. Matter of fact, may be the single most complicit variable in the destabilization that we're actually seeing in these nations, especially the nations that are along the Atlantic. So I want everybody to know that this is it's a bit of a crapshoot. There are some aspects of this that could be significantly important, but there's a series of things that have to happen. That have to happen a very specific way. If NATO engages with Russia, all bets are off. This is all going to change. Okay, but I want to add maybe one more thing. Yes. And one of the things that I was reading as I was reading about what's going on in Europe is the generational divide, meaning even though Spain is turning more to the right, Spanish young people are turning more to the left, meaning there's a polarization in all of these societies between the young and the old. So most of the people under the age of 30 are far on the left. Whatever right-wing conservative elements are people that are older. Now, and then I was watching one of the programs here on Israel, and I saw somebody, I think from France, young person was talking about the fact that most of the young people don't agree with the conservative or the right-wing kind of backlash. And she said something that kind of flipped my coin. She said, I have more in common with some young people in Spain or some young people in Amsterdam than I have with the older people in France where I live. Oh, yeah. Meaning what is happening is that there's this polarization that is happening, and countries are not moving to the left or the right, but populations are actually, age groups are moving left. Okay. The older groups are seeing what's happening with their experience, are moving to the right, and the younger groups are moving to the left. What I'm trying to say is this, and I've got a term for it. Okay. There's this coming together of this. In the past, they used to call it the international man. I'm a citizen of the world. I'm not a citizen of Italy. I'm not a citizen of India, of this. I'm a citizen of the world. Now you hear the same thing from the young people in the United States. You hear something. So there's this coming together of the younger generation that is actually gluing themselves together with something else than the values of the countries that they come from. It's a result of the internet, I think, and I've got a term for it, and you can start using it. I just now made it up. It's called the Tower of Google. Yeah, that's that. There's some. That's a good term. I like it. We're building the Tower of Google right now, yeah. And the different nationalities and the different languages are becoming less relevant, and they're trying to find one nationality and one language that can all speak together. And it's working because the younger people are speaking the same languages all over the world. The people in UCLA have more in common with people in the university in Manchester than they have with their parents. Yes. No, listen to me. We are absolutely talking about the modern day Tower of Babel, which, by the way, is a good inlet for me to bring up the announcement that I was going to bring up. We got so involved in our conversation that I forgot to do it. Här växlar det av dagar, år, av vinter, sommar, höst och vår, och knappt av livets middagstid förrän aftonen tar vid. Men Jesus är den samme, än förblir och är min bäste vän. Hans nåd av ingen växling vet, den är av evighet. Snart sol går ned för sista gång för mig, och tystnad är min sång. Men då
hos Gud mig återstår ett evigt jubelår. Men Jesus är densamme än, förblir och är min bäste vän. Hans nåd av ingen växling vet, den är av evighet. Över Sions helga stad jag skådar och i tron är glad. En evig sol, en härlig dag med längtan till behag. Men Jesus är densamme än, förblir och är min bäste vän. Hans nåd av ingen växling vet, den är av evighet. Och när jag hunnit dit en gång i Moses och i Lammets sång, jag sjunga skall på högre vis. Gud vare tack och pris. Men Jesus är densamme än, förblir och är min bäste vän. Hans nåd av ingen växling vet, den är av evighet. Men Jesus är densamme än, förblir och är min bäste vän. Hans nåd av ingen växling vet, den är av evighet. Men Jesus är densamme än, förblir och är min bästa vän. Hans nåd av ingen växling